Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra en haul. Jag har köpt alla dessa prylar själv. Jag har varit iväg en hel del senaste, som ni kanske vet om ni följer mig på Instagram. Jag har varit i Göteborg för att vara med när Sephora öppnar en ny butik. Jag har varit i Tyskland. Jag har varit i Stockholm. Jag har gjort alla jobbgrejer som jag behöver göra innan sommaren kommer. Och det har också betytt att jag har varit i en hel del stora vanliga butiker. Och utöver att jag har handlat så här mycket, jag vet inte om jag ska ställa de här sakerna. Utöver att jag har handlat det här, och alla de här sakerna är såklart skönhetsrelaterade och de är för mitt egna lilla jobb, så har jag också beställt en rolig sak från Kix. Jag redan har öppnat här och kollat så att det var korrekt. Och jag har också beställt ett stort paket ifrån Beauty Bay. Och jag är så taggad på att få dela med mig av det här. Om du inte vet vem jag är, tjingelichong, jag heter Margareta. Jag lägger ut skönhetscontent varje vecka året runt på den här kanalen. Och ibland så blir det liksom så här bara hoppla hoppla vad mycket jag har handlat. Och då tänker jag att jag gör en haul. Och det var riktigt riktigt länge sedan jag gjorde en skönhetshaul. Jag tror att det var typ så Black Friday sist liksom. Så jag tänkte att det blir ett perfekt tillfälle eftersom jag precis har kommit hem. Och jag höll på att placka upp det här och göra planer för vilket content vi ska göra med det. Jag vill höra alla era tankar. Jag vill också veta vad ni är mest taggade på. Vad vill ni ha en YouTube-video på? Vad vill ni ha en TikTok på? Vad vill ni ha en shorts på? Berätta alla tankar hur ni vill se det här. Ska det bara vara med? Testa nytt smink, vad ska ha en egen dedikerad video. Ni förstår, jag vill ha era tankar. Och jag tänker att jag börjar med den här kartongen som är lite otymplig och svår att dyka in i. Beauty Bay är ju en brittisk skönhetssida som har alltså hundratals märken. Och jag har handlat det från Beauty Bay omgångar, hundratals gånger. Alltså det finns så mycket Beauty Bay videor på min YouTube-kanal. Och jag älskar Beauty Bay. Ett tag så fick man tull av att handla på Beauty Bay när Brexit precis skedde. Nu får man inte längre tull. Och nu kan jag bekräfta det, jag har beställt 5 gånger senaste, vi säger 6, 7, 8 månaderna. Och jag har inte fått tull någon gång. Och leveransen har gått jättesmidigt, jättebra. Inga konstigheter. Så nu kan jag med trygghet säga det igen. Det som jag då beställde från den här sidan, det var egentligen två olika saker. Jag tror jag sätter den här liten då. Det första som jag köpte var från Beauty Bays egna märke. Det här är Beauty Bays liksom nyaste kollektion som är en. För det första så är det då en liten necessär. Den var liksom gratis om man köpte hela kollektionen. Vi har en Hyaluronic Acid Hydrating Mist. Jag har, alltså jag brukar inte testa så mycket i de här videorna, men feel free, jag känner mig också lite småtorr. Jag skulle kanske ha bättrat på mitt smink. Det har gått några timmar sedan jag sminkade mig, men vi ska se här. Och jag har fläkten igång. Jag kommer väl inte få något på mig. Jo, jag lutar mig bakåt från fläkten. Oj, jätte, jättefin mist. Men det här är alltså Hyaluronic Acid med Simos i sig. Skit i kartongen. Spännande, jag återkommer med det. Sen i den här kollektionen så var det också en SPF 50. Det är Lip Oil. Jelly Lip Oil, a Nourishing Lip Oil med jojoba och macadamia oil. Och jag, i den här så var det den gröna. Och den ska typ få läpparna och tänderna och sånt att se juicy ut. Och sist men absolut, nej näst sist men inte minst, så har vi deras High Key mascara. Men det som jag ville ha och som inte fanns, alltså den var redan slutsåld i singel. Det var därför jag köpte hela kollektionen, men alla de här sakerna känns kul. Det är deras nyaste palett. Och Beauty Bays egna ögonskuggsformula är en av mina mest använda. Den färgglada paletten har vunnit mina årsfavoriter i flera år. Älskar. Och den här heter då Tropical. Orange. Kolla bara. Oh, den är så fin. Och jag köpte då den här 16 storleken. De har ju då 8, alltså skuggor med 8 tror jag det är. Nej, 6 stycken. Den här och sen jättestora. Och den här ser så himla fin ut. Så den här ser jag fram emot att dyka in i. Och som sagt, vill ni ha riktigt riktigt billiga och bra ögonskuggor, då måste ni kika in Beauty Bays egna ögonskuggor. Jag har jättemånga. De är jätte jättebra. Alla är inte 10 utav 10, men många, många är det. Så det var det första som jag köpte ifrån Beauty Bay. Jag tror jag sätter ner den här igen, här bredvid. Jag köpte 3 stycken saker som inte har till det sista märket. Alla älskar Moon Dust skuggorna ifrån Urban Decay. Jag har köpt den här i Midnight Cowboy. Nej, Space Cowboy, förlåt. Och den här är, ni vet den här typen av skugga som jag pratar om ofta. Ni vet, vi ska se här. Man kan få upp den här bara, ni vet, som är, som har en transparent bas, det är liksom bara glitter över hela.
Alltså Urban Decay ska tydligen vara the best of the best. Och nu har jag köpt en sån för att kunna avgöra ordentligt. För det är så många ibland som brukar fråga mig när jag pratar om skuggor på det sättet, om de är lika bra som de här. Och det tänker jag testa. Så Urban Decay. Sen köpte jag Elfs nya läppolja. Och sen köpte jag Elfs Luminous Putty Bronzer. Jag har pratat jättemånga gånger och nu är det ett tag sedan, absolut. Jag vet inte när jag använde den sist, men jag älskar deras vanliga bronzer, krämbronzer. Jag älskar också förpackningen, fantastisk att resa med. Och det här är alltså deras Luminous Putty Bronzer. Så jag tog den i Summer Fridays, köpte jag. Och det som jag egentligen då är anledningen till att jag beställde ifrån Beauty Bay, det är de här små limegröna kartongerna. Och jag har köpt en hel del, jag visar dem i. Men gud, varför har jag så många påsar framför mig? Jag får nog ta bort lilla Sephora-påsen så länge. Det första då som är absolut anledningen till att jag beställde var, jag har Curve Case sedan tidigare, det är alltså deras krämpaletter. Men de har alltså släppt någonting som heter Comet Case. Och den här är inplastad. Det här är alltså skimmerkrämskuggor till ansiktet. Och när jag säger att de här ser sjuka ut, då menar jag att den här ser sjuk ut. Och jag köpte ju givetvis den ljusaste färgen. Och den heter då Comet Case Lights. Och kolla på här. Är ni redo? Okej, förlåt, jag blir verkligen genuint så jävla glad. Jag har som sagt flera såna här, de här är så sjukt bra. Mitchell är ju en av världens mest omtyckta makeupartister, och hans egna märke är sjukt. Och det här är alltså krämskuggor, eller krämprodukt med skimmer i. Och jag är så orimligt taggad. Jag ska testa den här i inspelande stund imorgon, så mycket är taggad. Och jag köpte också ett till, de har släppt Curve Case då som jag har sedan tidigare i lighter. Och jag ville mest se hur light är lighter. För jag har light, vi ska se här, den borde vara. Den är här, ohoho. Alltså jag älskar den här, är så bra. Ni ser att jag har misshandlat den här lite. Det här är alltså, den heter bara Curve Case i, ja, den måste heta light. Och det här är alltså då lighter. Och jävla vad ljus, jag kan absolut använda den, så ljus är jag. Men här ser ni då skillnaden på lighter och light. Jävla vilka sjuka kontor i den här. Är ni riktigt, riktigt, om ni är riktigt, riktigt bleka och svårt att hitta kontor, då kan jag säga rakt upp och ner, så duktig jag på färgteori, att den här är fan sjuk. Den här lila, så okej. De här ska ju då sättas to the test very, very soon. Och de här säljs då exklusivt hos Beauty Bay. Hela Mitchell, Made by Mitchell. Man kan köpa från deras egna hemsida, men då blir det tull. Så köp från Beauty Bay. Sen har jag då köpt det här. Det här är deras Baked Luminous Bronzer. Det här är alltså, den är så omtyckt. Jag valde Caramel Kiss. Okej, det var fel färg. Jag ska testa den sen. Ja, kanske. Det är i alla fall en Baked Bronzer. Jag älskar hela estetiken av den här. Alltså jag har alltid tyckt jättemycket om Mitchell och testat lite grann. Alltså kanske 4-5 saker, men det är verkligen Antonia som har fått mig att vara så här, varje gång hon visar något från Made by Mitchell, jag bara, jag vill ha. Köpte också en blush. Jag har en sen tidigare, köpte en ny färg, det är alltså deras flytande blush. Och jag köpte den här i färgen oklar, för det sitter en klisterlapp över, men jag köpte den i en färg. Och sen köpte jag också deras Blush Balm Bronzer. Och det här är då Shady Business, som jag tror blir bra. Det är alltså deras krämstick. Ja, den här blir bra tror jag, speciellt nu i sommar. Så det här är liksom stickvarianten, jag hoppas att den är lika bra som Curve Caset. För ibland så vill jag inte ha med ett helt case. Så det köpte jag då från Made by Mitchell. Ja just det, jag köpte också borstkittet. Alltså det är så många, framförallt på TikTok, som säger att Made by Mitchell penslarna är så bra. Och jag behöver, det sista jag behöver är fler penslar. Alltså Lord have mercy att jag vet det. Men alltså ja, de är så fina. Och jag kan inte tänka mig att de här är dåliga. Kommer alltså ett sånt här litet case. Och de här var så billiga. Jag länkar alla produkter som jag pratar om nedanför i det här. Men hela det här setet kostade, jag vet inte, under 500 spänn typ. Eller alltså nej, det kanske inte riktigt var. Men kolla vad mycket det var. Och framförallt så är jag sjukt taggad på de här ögonpenslarna av dess olika slag. De ser så bra ut. Så de här ska jag djupdyka i en dag snart. Sen köpte jag en sista grej från Made by Mitchell, och den kommer jag inte öppna här. Det är nämligen en mystery bags. Det här är alltså en mystery bag, den heter
jag vet fan, men det är i alla fall grejer här i. Och jag ska öppna den här på TikTok eller så. Så vill ni se den här så får ni faktiskt följa med mina andra kanaler. Det är bara för att jag köpte den här för det enda målet. Så jag tror att jag, den här får vara min kartongslängar hög. Och de här får vara, de får ligga här bredvid, det är inte lätt. Jag tror att jag ska ta den här kartongen som jag slängde på marken. Men det här är ganska lätt för att jag ska inte unboxa de här. Jag beställde de här sakerna från Kix. Och det gjorde jag när jag var i Stockholm. Och sen så tog det en jävla tid innan sakerna kom, ska jag säga. Jag vet inte vad det har hänt med typ alla e-handlare. Alltså det tar en vecka för alla e-handlare typ nu förutom Lyko att komma till Kalmar. Alltså förlåt, vi bor i Kalmar, inte i Svalbard liksom. Alltså, jag vet inte vad som hände, men det här tog så vansinnigt lång tid i alla fall. De två sakerna som jag köpte, som jag slängde ner, som jag såg liksom där och då när jag beställde det jag skulle beställa. Buttergloss från NYX med skimmer i. Skimmer! Jag är så taggad. Alltså jag vill testa den här nu. Och NYX har släppt Butter Bronzers. Jag köpte den i en färg. Oh, jag tror kanske inte att den här färgen var bra för mig. All Buttered Up. Jag har Light to Medium Warm. Ja, kanske den kan funka. Gud, den luktar som Too Faced gamla choklad kompakter. Okej, okay. Så de här var de sakerna då som jag köpte. Och det som jag beställde på Kix, det är Fenty's sommarkollektion. Jag ska inte öppna de här. Jag köpte en utav highlighter rouge grejerna för att jag kommer bara kunna testa en i vilken video jag än gör. Jag måste bli lite duktigare på att inte köpa så alla färger av allting, för att det blir inte använt och det är som timla slöseri på resurser och pengar och allting. Men så jag valde en som jag trodde skulle bli bra. Den heter Fresh Peach. Jag bara ska inte öppna något, öppna den då. Men alltså den här ser sjuk ut. Alltså kolla förpackningen. Åh, vilken färg. Okej, okay, jag ska inte visa mer. Vill ni se en YouTube-video så gör jag en YouTube-video. Annars så gör jag kanske en reel eller vad ni vill. Lova att skriva här under, men hur som helst då. Det är de här skimriga blushen som de har släppt. Sen har de släppt, alltså för första gången någonsin, var det fyra färger? Det kan det nog ha varit. Nej, jag har fått två utav Superfine Sugar. Oj, undrar om jag har beställt den för mycket eller om jag har fått den för mycket bara. Jag måste dubbelkolla det i ordern. Men de har i alla fall släppt, jag tror att det bara var stycken, Gloss Bomb Oil. Alltså ni vet ju hur mycket jag älskar Fenty Beautys bomb, eller Gloss Bomb. Alltså de gör några av marknadens absolut bästa läppglans, punkt slut. Och de har alltså släppt lip oils. Det är en väldigt så här ljus, alla är skimriga. En väldigt ljus champagne typ, en som är lite rödare och en som är lite mer brunish. Så taggad, men jag har fått den till, jag måste dubbelkolla om jag råkade köpa dubbelt. Så i alla fall så får jag en utav er det. Den för jag råkat beställa dubbelt. Eller om jag råkat få en för mycket. Vi får se. Och sen har de släppt då Glitter Lid. Det är Shimmer Liquid Eyeliner. Och efter katastrofen, jag köpte två färger, Boozy Brunch och Ritzy Rose. Och efter katastrofen, okej, katastrofen är väl att ta i. Men efter inte så omtyckta skimmer eyelinerna ifrån Kaja Cosmetics, så är jag mycket taggad på de här. Som heter alltså Shimmer Liquid Eyeliner. Vill ni se en video med de här så får ni det. Då låter ni mig veta det i kommentarsfältet. 'Cause I will do it. Jag vill också säga att Kix släppte den där kollektionen alldeles för tidigt. Jag tror inte ens att Fenty hade annonsat den på sin hemsida. Men jag lyckades snäga den då. Okej, okay. Jag var ju då på Sephoras öppning. Och vi fick en goodiebag, den är här. Jag ska visa den också tänkte jag. Jag var ju där och jobbade med Sephora så ni kan väl se det här som lite reklam. Det här är inte på något sätt betalt reklamsamarbete. Men jag var där och jag fick betalt för att vara där. Här ligger också kvittot, det måste jag spara. I have to spara det för min bokföring. Hur som helst då, jag visar det som jag köpte först och jag köpte en hel del. För det första så kommer någon av er få den här för att jag har fått alla färgerna ifrån Fenty, eller från Huda Beauty. Men det här är deras, jag trodde att jag skulle försöka hinna göra en video med de här innan jag åkte iväg på nästa arbetsresa ett dygn senare. Hallå Margareta. Och nu har jag fått alla ifrån Huda Beauty. Det här är Huda Beautys Blush Filter Liquid Blush och jag köpte den då i Peach Sorbet. Men jag har fått alla. Sen köpte jag en till, gud jag måste sätta den här, det här går inte, jag vet inte varför jag är så korkad hela tiden. Det här är en till färg utav min favorit, den här krämpaletten då har jag ju använt extremt mycket och visat mycket på senaste. Men jag kunde inte låta bli att köpa en till, det här är från Makeup Forever. Och det här är då alltså deras HD Skin Face Essential och det här är alltså Harmony 2. Jag har Harmony 1 och Harmony 2 är alltså bronzerfärgerna och lite hud, alltså för mig är ju då de här inte
det är typ, det är inte uppljusande, utan de är ju, skitsamma. Det är foundation färger och blush. I den andra jag har så är det correctors och lite typ några hudtoner, bronzers och det här. Nu är det liksom blush och bas. Och den här tror jag på så jävla mycket. Så jag köpte en till sån färg trots att de är skitdyra. Men jag har använt den första så mycket och jag tror att jag kommer använda den här ännu mer. Okej, vad har vi mer här då? Oh, jag köpte hela Natasha Denonas Golden kollektion. Den hade precis släppts när vi kom in i butiken. Det här är Natasha Denonas Golden Glimmer Gloss, Golden Highlighter Duo och Natasha Denonas Golden Eyeshadow Palette. Och det här är deras typ sommarkollektion, eller vad det nu är. Natasha Denona gör också några av mina, och kolla på framsidan. Den är lite så här. Oh! Aj, vad fin. Lägg av, vad fin. Jag orkar inte. Alltså Natasha Denona gör ju en helt sjukt fin formula. Jag har jättemånga av deras paletter, men de är så dyra. Jag förstår att det inte är hållbart för alla, men jag kan inte låta bli, älskar. Golden Highlighter Trion då, ser ut också på framsidan så fint. Ser ut så här. Oh, vilken highlighter palett. Jag ser att mina har spruckit. That's not fresh, men det är lugnt. Så, och sen då så sist är det då det där shimmerglaset. Så vill ni se en video även på det, så hitta ni. Jag jobbar mitt bästa här nu, jag är hemma. Och jag åker på semester en vecka efter midsommar. Men jag är hemma fram tills dess och jag kommer ju hem efter en vecka. Och då fortsätter vi göra all content som ni vill se. Sen köpte jag, den här tog jag lite av en slump, men jag blev så intrigued. Det här är Ole Henriksens Banana Bright Instant Glow Moisturizer. Ja, ett litet larm. Det här är som en lille Sephora påse. Nu tar du det lugnt. Lugna dig. Lugn. Det här är alltså deras Banana Bright Moisturizer. Men den har liksom lyster. Den är liksom, luktar så gott. Den har liksom lite skimmer i sig och den ser sjuk ut. Jag blev bara så himla tugg. Alltså jag har inte testat jättemycket från Ole Henriksen, men det jag har testat har jag tyckt väldigt mycket om. Så jag är skittaggad på att få testa i alla fall den. Sen köpte jag en ny highlighter färg i Exhilarate ifrån Rare Beauty. Jag har alla blushen. Jag har, jag behöver ha något vasst att hugga med. Jag har alla blushen. Jag har jättemycket produkter från Rare Beauty, men jag har bara en färg i en lighten, i highlighter grejen. Och den är väldigt väldigt ljus nu på sommaren. Nu hoppas jag att den här inte är sönder. Vänta, nu ska vi se här. De här brukar tyvärr gå sönder en del. Nej, den är hel. Och jag vill ha då den champagneiga färgen. Så den här lägger jag direkt i lådan. De här är så fina, en av marknadens bästa highlighter också, ärligt talat. Men den ljusaste är lite ljus. Sen köpte jag från Fenty Beauty. Jag köpte Fenty Beautys Diamond Bomb i Rose Rave. Jag köpte också Fenty Beautys nya highlighter då i Demiglow Light Diffusing Highlighter. Och den här ska vara då lite i samma formula som den här sommarkollektionen som jag köpte på Kix. Kix, eller Fenty Beauty finns ju då på Kix och Sephora i Sverige. Och det ska tydligen vara lite i samma typ, vad ska man säga. Alltså de är i samma förpackning, de är i samma vibe. Men de här är då permanenta liksom. Och det här är highlighten. Oh, that looks pretty. Så den där ska vi definitivt testa. Jag kanske testar den i samma video, vi får se lite. Men som sagt, vill ni ha en liten 50 luring så gör vi det, hörni. Och sen, jävlar vad jag köpte grejer alltså. Gud, ibland hörni, så tror man ju att jag är knäpp i huvudet. Jag förstår det. Ni får försöka komma ihåg att det här är verkligen mitt heltidsjobb. Och all den här contenten, eller allt det här är till för content. Jag köpte en glitter skugga ifrån Sephora Collection som alla som jobbar där inne bara, den är så bra. Så den ska vi testa. Makeup by Mario har släppt nya läppstift, så jag tog två stycken på relativt så här hunch. Jag orkade inte stå och swatcha. Jag var ganska överstimulerad när vi var i butiken. Du vet, jag var ju där med Sephora, jag hälsade på massor utav er, tog fan hundratals bilder. Det var så roligt, jag hade en helt fantastisk dag. Men när jag väl handlade så var jag så överstimulerad. Jag var bara så här, jag vill hem. Och då har jag köpt i alla fall två stycken läppstift av de här nya från Makeup by Mario. Ett rött, för ni vet jag är en sucker för rött läppstift, och en lite mer nude rosa. Jättefina. De hette ju då, jag ska berätta, jag ska bara inte ta sönder dem. Det här är Tribeca och Midtown. Tribeca var ju då det röda. Så de där ska vi testa. Och när det kom till Makeup by Mario då,
så vet ni att jag är besatt av deras neutrala paletter. Men någonting som typ inte har funnits i lager sedan Makeup by Mario kom till Sverige, jag har gjort en full video på Makeup by Mario och sådär, det är deras metallic palett, och den fanns i lager. Och egentligen så behövde jag absolut inte den just nu, för att jag har inte tid kanske att göra all content med alla dessa grejer, du vet, så imorgon! Men jag kunde inte låta bli den, för att jag försökte få tag i den så många gånger, den är alltid slutsåld. Och den ser ut så här. Det är alltså bara skimmerskuggor i de här. Och jag absolut älskar ju de paletterna som är bara matta skuggor. Så, I'm excited about it. That's what I bought at Sephora. Och alla som var på Sephora, eller de 300 första, fick ju då en goodie bag. Och jag fick en goodie bag. Och sen så fick jag faktiskt några extra saker, för att jag pratade med dem på Huda Beauty, för att jag var där och jobbade. Så, om era goodie bag såg lite annorlunda ut än min, blir inte ledsna. Jag vill också säga att jag har tävlat ut en hel del goodiebags på min Instagram. Så det är värt att följa mig på Instagram om ni är sugna på det. Jag har fått massa prover på Kajalis miniparfymer. Både Eden, Sparkling Litchi, Pistachio, Vanilla. Och det är bara för att jag ska ha några reseparfymer. Perfekt. Sen fick jag också, det här var också utöver. Det här är Huda Beautys spegel. Kolla. Och jag älskar, jag har ju så mycket såna här speglar, ni vet, som man kan hålla i och resa med och sånt. Och jag hade ingen Sephora-äsk, så det blir bra. Jag fick en CEO Glow Vitamin C serum ifrån Sandy Riley. Jag fick en olja ifrån Gisu. Jag fick en fullstorlek Lenage Lip Sleeping Mask. Jag fick en utav de här. Jag älskar Sol de Janeiro som är bekant. Och det här är deras senaste vad heter det, släpp. Där jag också var med i kampanjen när den här släpptes. Och det var helt sjukt. Jag var med så på Billboards i Stockholm. Det var helt fantastiskt roligt. Och älskar den här så mycket, den är så bra. Jag fick, gud, jag fick så mycket grejer. Jag fick ett fullstorlek liquid blush från Rare Beauty i färgen Hope. Det är min favoritfärg ifrån Rare Beautys flytande blush. Och jag är så glad att det var just den här andra fick. En Not a Perfume sample ifrån Juliette Hasagan. En ganska stor i nya Black Opium från YSL. Deras nya, du vet, over red variant. Fick vi en 10 ml parfym. Jag fick också ett glowish lip balm i coconut i fullstorlek. Nu ska vi se, jag måste lägga tillbaka det, jag har inga händer kvar. Och sen fick jag en stor duschgel ifrån Sephora Collection. Jag fick den i Cherry Blossom. Och en moisturizing och glowing face mask. Och det var typ det, tror jag. Jag tror inte det var någonting, men det kanske var något litet mer. Och en sån goodie bag då, eller ungefär i samma style, fick typ alla, inte spegeln och inte parfymproverna. Alltså Kajali parfymproverna. Men allt det andra fick de. Jag var en sväng på NK, på den nyöppnade Kaja Cosmetics butiken. Och jag köpte då sommarkollektionen. Jag måste roasta lite. Och jag vet att ni alltid bara tycker, jävlar vad vi roastar Kaja och så. Men jag blir lite sur. I butik så fanns bara den ljusare nya facepaletten, inte den mörkare. Och då är jag typ så här, förlåt, men det här är den enda butik. Stocka med alla era färger. Jag tycker att det är ett jävla sammanträffande att det alltid är de mörka färgerna av saker som inte råkar få plats i butik, eller som inte råkar liksom ha kommit i tid. Och jag har ingen aning om det var med flit eller inte, att den, alltså classy summer då, den mörkare av dem, inte fanns i butik. Men det gjorde mig så irriterad att jag faktiskt inte spelade in en video på den här. Jag har faktiskt inte öppnat den sedan jag kom hem. Jag tänkte att jag ska testa den. Ni vet att jag tycker väldigt mycket om Kaja grejer ni vill att jag ska recensera väldigt mycket Kaja produkter Och det gör jag gärna. Det är inte det, jag tycker om att recensera Kaja, men jag måste säga att jag blir lite jävla trött. Det är alltid så, jag tycker att det är, en del av er kommer inte tycka att det är en big deal, men förstå för människor som har en mörkare hudton än vad jag har, att aldrig bara kunna, du vet, så här, gå och köpa. Den här kunde jag köpa på lanseringsdagen, alltså mitt på dagen på lanseringsdagen. Men om jag har en mörkare hudton, då kan du inte det. Och det tycker jag suger röv. Med det sagt så ser den ljusare ut så här. Det är också den som jag hade köpt om jag skulle bara ha en till mig själv liksom, och inte recensera och så. Jättefina färger. Se fram emot att testa när ni får den här videon, för jag vet inte exakt när ni får den. Så har jag kanske redan gjort något content med den, men ja. Och sen så släppte de ju då Golden Lip Oil. Ganska tråkig måste jag också säga. Jag tycker att det är lite tråkigt med Kaja att de inte släpper så mycket kollektioner numera, utan det är så, en produkt, två produkt. Utan, åh, gud vad fin. Jättefin, älskar läppoljeformulan. Men jag tyckte att det var mycket roligare att göra videor och content
om saker när de släppte så en kollektion liksom. Men jag ska definitivt göra någonting med de här såklart, för jag vet att ni älskar när jag recenserar Kaja. Sen då så var jag, och det här kanske inte är så roligt för många av er, men du vet jag älskar ju parfym, som sagt jag har hundratals parfymer. Men någonting som jag verkligen tycker om att unna mig när jag är i Stockholm och Göteborg, unna mig, mitt content, mitt företag, så är det då lyxigare nischparfymer. Och mitt favoritställe att köpa lite mer nischade parfymer i Sverige är Kao Parfymeri, finns i Göteborg och Stockholm. Och jag köpte faktiskt 2 stycken. Jag köpte lite mer, jag köpte smink också, men jag köpte framförallt 2 stycken parfymer på Kao Parfymeri. Och Kao Parfymeri är ju då, de har väldigt mycket parfymer, de är nischade och så vidare. För det första så köpte jag en doft som jag tidigare doftat på, inne på där inne flera gånger, men den har varit slut alla gånger och det är en av deras bästsäljare. Det är ifrån, du vet jag kan inte prata franska, jag kan inte uttala någonting, men det är från Mathieu Premier och det är deras Vanilla Powder. En jättepudrig och vaniljig doft. Och den här doften, Viola som också är universums sötaste tjej som också jobbar på Kao Parfymeri i Göteborg, hon är fantastisk. Hon sa det, det här är den mest långvariga vaniljdoften hon någonsin har testat. Och Kao Parfymeri har alltså hundratals parfymer från massor utav parfymerier som gör några utav världens bästa parfymer liksom. Och hon säger att det här är den mest långvariga vaniljdoften hon någonsin har testat. Så den här, som sagt jag var sugen på att köpa den sist, men då var den slut. Och sen köpte jag någonting, den här hoppade på mig. Jag älskar pistage, men det är så svårt att hitta en pistageparfym som ett sitter och två inte, där pistagen landar platt. Och jag fick den här påsprutad på mig när jag var i butiken och hade den sedan på mig i 2 dagar. Så tyckte jag var så här: vad är det, vem är det som äter så? Pistagebulle! Nej men gumman, det är du. Det här är från Obvious Perfumes och det här är Une Pistache. Och det här är alltså en pistagedoft. Och när jag säger pistage så menar jag dra åt helvete vad mycket pistage. Jag har faktiskt ingen parfym på mig idag. Alltså jag, direkt så slår pistagen så jäkla hårt, men framförallt när den har lagt sig efter en stund så är den poppig och fräsch, men ändå söt pistage som jag är besatt utav. Så det här var ett så roligt fynd, helt otippat. Och pistageparfymer är otroligt svårt tycker jag att hitta bra. Så I'm very excited. Så det köpte jag i alla fall på Kao Parfymeri i Parfymväg. Vi ska se, nu har jag snart ingen plats framför mig. Men jag köpte också 2 stycken sminksaker. Och vad kan det vara då? Jo, Kao Parfymeri har ju då Westman Atelier i Sverige. Och de har då exklusivrätt. Man kan beställa Westman Atelier utomlands till Sverige utan tull och så. Men om man vill gå och känna och klämma i butik så är det Göteborg och Stockholm som gäller. Och jag köpte framförallt 1 av deras läppstift som heter Lip Suede Matte Lipstick i en helt sjukt fin färg. Och den heter LFG. Vi skämtade om det i butiken och Viola sa det att det står säkert inte för let's fucking go, men nu är det så. Och nörden i mig efteråt när jag tänkte berätta är alla som har spelat, du vet World of Warcraft eller du vet så här, det har jag gjort jättemycket när jag var lite yngre. LFG betyder ju looking for group, alltså när man ska göra gruppgrejer. Och jag tycker bara att det är så himla roligt och nu kommer det här vara ett very fond memory för mig. Westman Atelier är så snyggt och kolla vilken färg jag köpte. Är ni redo? Nej, ni är inte redo. Kolla här. Alltså jag tror inte ni förstår, den ser inte en, den ser ännu poppigare ut i verkligheten. Det är en, du vet, så skrikig röd, alltså jag älskar den redan. Ser så mycket fram emot att testa den här. Och sen så köpte jag en utav deras nya, eller vad heter det, limited edition av deras cheekfärger. Jag har några sen tidigare, det här är i färgen Coquette. Och alltså den var så fin, jag kunde inte, alltså när Viola tog den här på sin hand, jag bara jag orkar inte. Det är en väldigt ljus rosa med skimmer i sig. Och jag tycker jättekul. Westman är egentligen inte riktigt min typ av parfym eller sminkmärke, för det är väldigt så här lyxigt och fint och fancy. Men de här två tog verkligen min det tog verkligen my breath away så att säga. Och jag älskar bara LFG, let's fucking go. Sista påsen eller? Fuck yeah, att ni har hållit ut så här länge, 30 minuter in. Jag var då på Åhléns City och Kicks. Det här är, jag kommer inte ihåg vad jag köpte på Åhléns City och vad jag köpte på Kicks, för att jag la allting i samma påse. Det första då
är i alla fall All Night, den nya Urban Decay All Nighter. Det är deras long lasting makeup setting spray, en av världens bästa setting sprays, med vattenmelonextrakt i sig som ska vara så sjukt lystgivande. Den är helt ny, den har precis släppts. När vi köpte den i butik så har den inte ens släppts än, så jag vet inte varför hur vi kunde köpa den, men den stod där på display. Jag tog en och sprang. Nej, okej, jag tog en, betalade och sen sprang. Och jag är så taggad på den här. Alltså jag älskar Urban Decay's All Nighter setting spray. Jag har varit min favorit i 10 års tid. Jag tycker att den är vansinnigt bra. Även om jag har gått över mer permanent till on-set setting spray från LO Cosmetics dagligen, så är fortfarande en av de bästa. Jag är så taggad på att testa den här. Jag betalade dock 435 spänn för setting spray. Dra åt helvete. Den här har varit slut i hela världen. Ni vet att jag har pratat massor om den här nya limiterade serien från Rituals. Det är alltså Ritual av Yusakura. Och det här är alltså en förlängning på Sakura kan man säga. Och den här, det är alltså en cherry doft. Och kroppsprodukterna är sjuka. Jag har ljuset där, ser ni det ens? Eller nu är det inte igång, men för det är för varmt. Men jag har liksom den, när jag bränner ett ljus här nere så är det den jag använder. Och den här är helt fantastisk. Och den här doften, och pistagedoften är så god, jag får ta på andra sidan. Den här doften har inte kunnat gå att köpa sen serien släpptes. Och helt plötsligt, så bara stod den inne på Åhléns City. Och jag bara, oh my fucking god. Så jag köpte den, och den här är helt otrolig. Får ni tag i den här, eller den här serien, ni måste köpa. Den är otrolig, måste jag säga. Just det, jag råkade köpa 2 parfymer till. Gud, gumman blackade ut den här dagen. Jag vill säga det att jag har, det är länge sedan jag var så överstimulerad som jag var den här dagen. Och jag hade väl tydligen inga gränser. Jag måste bara vända mig om hit, för det är viktigt. Det här är av relevans, hörni. Är ni redo? Alltså när jag inte hade så här mycket parfymer, när jag hade en handfull som kanske många har, 5 stycken, så vet ni att det här har varit min absoluta favorit. Det här är en relativt ny flaska som jag med flit inte har använt, utan jag har haft en till som faktiskt ganska nyligen är slut, och nu har jag börjat använda den lite grann. Men det här är alltså Ambre Vanilla ifrån Laura Mercier, som egentligen är kända för sitt smink. Och de har gjort om den här i omgångar. Det här är den bästa variationen, tycker jag, älskar. Men nu, åh jävlar vad jag betalade mycket för de här. 1100 kronor och jag tog bara båda. Vad i helvete. Det här är i alla fall Vanilla och Ambre Vanilla ifrån Laura Mercier i deras nya formulering och flaska. Och jag köpte båda bara så där utan att tänka. Alltså du vet, jag har ingen ursäkt. Överstimulerad var ordet. Jag ser så mycket fram emot att djupdyka i de här och se vad jag kommer tycka om den. Vaniljen är också fantastisk, men Ambre Vanillen är någonting speciellt. Jag älskar ju Ambre och Vanilla tillsammans. Och det här är då den gamla flaskan. I'm very excited. Den där har ni sett, om ni, som sagt, om ni har tittat på så video från 2018, så har ni sett Ambre Vanillan kan man säga. Sen köpte jag en ny Fix Plus ifrån MAC. 1 för att min var slut hemma, och 2 för att de har bytt toppen. Alltså Fix Plus är ju kända för sin liksom förpackning. Nu ska vi se här, får luta mig bakåt igen. Fin mist. Fortfarande dock. Jag tror att det är det här man har försökt att fixa, du vet, att den droppar, att det kommer större grejer, och det gör fortfarande den här. Men det här är ju en multitasker utan dess like. Det är en fuktspray som också har lite typ så här, vad ska man säga, property som får sminket framförallt att sitta och bättre och längre. Men det är en fuktspray, och den här är helt otrolig. Alkoholfri, låg irritation, ett absolut måste i sminkväskan. Sen köpte jag, den här fick jag ifrån Laura Mercier när jag handlade de där parfymerna. Pure Canvas Primer fick jag på köpet. Nu hörni, för det första så köpte jag de här. Jag älskar ju Isadora, alltså jag älskar Isadora, jag tycker att det är ett jävla toppenmärke. Och de har släppt en ny foundation som heter The Wake Up The Glow Fluid Serum Foundation. Och den här ska testas, jag köpte 2 färger, 3N och 1N. Wake Up The Glow Foundationen i pumpflaska är en av mina älsklingar, alltså jag älskar den så mycket. Och jag hoppas att den här är minst lika bra. Men nu jävlar, nu ska jag bli dramatisk, är ni redo? Nu ska jag bli så jävla dramatisk. Kan någon berätta för mig när Luminous Foundations och resten av deras range är lika dyra som typ NARS? Det här är deras, jag köpte givetvis 2 för att jag vill göra en video på de här. Jag köpte i shade 0.5 och shade 2, så att jag alltid är täckt, tänker jag. Det här är alltså deras Invisible Illumination serie, Vegan Collagen Serum in Foundation med SPF 30. Jag
älskar Lumines Foundation. Men den här kostade nästan 500 kronor styck. När jag beställde en ny NARS Light Reflecting Foundation härom veckan, när jag behövde en ny färg, alltså då betalade jag 510 kronor. Och den här kostade nästan 500 kronor. Kan någon berätta för mig när Lumene blev så jävla dyr? När jag såg det, för det var Jossan som var med mig i butik och hon bara, men gud, har du kollat på vad den kostar, ska du köpa två? Jag såg, jag skrek och jag tittade på resten av Lumenes sortiment och bara, ursäkta mig, när i hela friden började Lumines Foundation kosta 500 spänn? Jag har köpt Lumines CC Cream för så 159 i 10 års tid. Det vill jag veta. Diskutera i smågrupper, återkoppla med PowerPoint-presentation när ni har kommit liksom fram till ett vettigt svar. Cause I'm shook it. Och hörni, fy fan vad man gumman har handlat. I'm so sorry, jag vet inte vad som hände. Hoppas att ni har tyckt om den här lilla haulen i alla fall. Kom ihåg att ge alla era vad heter det, alla era tankar om alla produkter. Vad vill ni se, på vilket sätt vill ni se dem? Vill ni ha wear test, vill ni ha snabba test? Säg precis vad ni vill nere i mitt kommentarsfält. Om du inte har varit här innan och du fortfarande är kvar nu, vad väntar du på? Tryck på prenumerationsknappen, det är ett måste. Och är ni sugna på att handla någonting utav det här, så har jag länkat alla produkter som jag kan hitta på internet nere i min beskrivning. Tack för det idag, så ses vi snart. Mwah!